Han är helt och god i huvudet nu. Så tar du med dig Jessica då. Bra där. Gjorde du två upphopp där uppe? Grym, Jessica. Du är grym. Ta efter din takt. Så ja. Härligt. Ja, det är klart ni gör. Så ja. Ingenting. Vad är det på trappor? Ingenting, eller hur? Härligt. Bra där. Så ja. Fantastiskt bra jobbat. 10-10. Japp, Jessica, spring. 10-10. Bra här. Fantastiskt bra. Sätt bra. Bra, bra. Nu. Härligt, Isabel, du är grym. Så ja. Bra, Melissa, spring nu. Så ja. Härligt, du är grym. Bra här. Passa på och njut. Så ja. Bra språng. Fantastiskt bra. 10-10 nu. Spring, Kristoffer. Så gör du armhävningar. Så ja, kom igen. Bra, Isabel. Vi smakar på de här. Fantastiskt bra jobbat. Okej, tjejer, spring. Spring, sista gången. Sista gången. Nej, sista gången. Härligt, bra jobbat. Bra här. Jobbat, kom igen, du är grym. Så ja. Vila nu. Härligt, det ser grym bra ut. Kommer kännas i vaden. Och det är det som är meningen. Härligt. Bra Jessica, du är grym. Bra Melissa, du är grym. Så ja. Och sista gången ner igen. Kom igen. Spring. Så ja, det blir vila sista gången nu. Kom igen, känns det bra? Tarja, känns det bra? Kristoffer, känns det bra? Jessica, känns det bra? Ja. Härligt. Melissa, känns det bra? Nej. Men ni är grymma. Drick lite vatten när ni är framme, kom igen. Bra, färdiga, spring! 1, 2, 3, 4... 5, 6. Kom igen Tarja. Satana. Kasta sig kulama. Ja, visa sig. Pargale, visa nu. Pargale. Satana. Kasta sig. Stackars. Vad har snigel gjort dig? Vad har den stackars snigel gjort dig? Känns det bra Isabel? Härligt, känns det bra? Vad gör du? Det är svampprinsessa danser. Vadå? Den nya Josefin. Hur känns det här, Krom? Ja, bra. Nästa station! Bra, Jessica. Gänget! Tänk på det, det är er träning. Det är inte min träning. Så ja. Kom igen. Jag vip. Bra, Tarja. Grymt. Jag har inte handen. Jag har inte handen. Det gör inget. Hur går det, Jessica? Så ja! Kasta den lilla stenen. Vad väger den? En kilo eller? Jajamän, 2 kilo kanske ja, i sin höjd. Bra där! Här har vi en... Visst är den gullig i träden eller? Ja, ja. Känns det bra Isabel? Förlåt. Melissa. Bra där. Går det bra Tarja? Satana, blir du snurrig? Det är gratis fylla det här så jag tar den för dig. Man blir snurrig som bara helvete va? Du vet. Går det bra Jessica? Ser grym ut. Fantastiskt. Kom igen. Kasta den långt. Du tar bara satan. Så ja. Kom igen. Bra gänget. Det ser fantastiskt bra ut. Nästa station. Okej, visa svampprinsessa kast. Ska vi se.
Åh, vad långt! Och den blir en stor sten av den lilla stenen. Okej, gänget, hur känns det? Bra! Vad är det en timme? Ingenting! Vad sa du? Ingenting! Bra jobbat, fantastiskt. Ni är grymma. Tack för att ni kommer. Tack. Hej då!